klarade av ditt första uppdrag som Lucia. Hur kändes det? Det känns jätteskönt. Jag kommer ihåg alla ord, så jag är helt nöjd. Men nu har vi ännu många uppträdanden framför oss, så det är tur för att köpa. Och hur har din morgon sett ut hittills? Jag vaknade lite före 4, så hoppade jag i duschen och försökte fixa mig klar och så här. Så blev jag nervös någon gång där vid 7 när vi ska sändas i min morgon. Men bra gick det också. Och hur ser resten av dagen ut? Nå, vet du, jag vet inte riktigt. Överallt ska vi i alla fall, men nu ska vi vara till radion nästa. Om jag inte helt tyckte. Jo, till Storus Media. Ja, till Storus Media. Och hur kändes det att bära den här kronan? Det var första gången som du bar den så här en längre tid. Det rinner tydligen ganska mycket. I alla fall här. Men det känns riktigt bra. Du är lite stearin i håret än. Ja.